Erik. Allt bra? Det är bra. Det är bra. Jo, det är skönt. Lite trött men annars bra. Ska vi gå den vägen eller upp så? Hej, det är han. Välkommen hem. Allt bra. Gött. Själv? Jo, det är bra. Härligt. Det är gött. Hej, det är han också. Bra. Vi går våning 4. Lelle är kvar. Lelle är kvar, kom här. Kul att se dig. Det är samma. Vi måste ha en kiss och dricka på teori. Var det någon olycka vid Nyköping? Vi pratade på radio nu. Vi kom ganska tätt in på. Så det tog inte så lång tid upp, men den har kört igenom hela jävla mitträcket. Och... För det var ju norrgående då, värst va? Ja, det var helt stort. Har flygresan gått bra då med... Ja, långt. Ja, långt är det från Boston till... Island är 5 timmar typ. 5 timmar det? Ja. Sen långt... 3 hit. Eller? Lång väntan är det. Ja, det var inte så långt. 1,5 kanske. Ja, det var jag lite tidigt också. Från Boston. Du har en massa väskor och grejer med. Ja, det har jag. Ja, vi får landa här ett par dagar nu då. Ja. Det blir en raketfart. Lite jetlag. Ja, det förstår jag. Det är 6 timmar va? Ja, 6 timmar. Sen flyger och du är pappa och ja. Många saker att flyga. Inte sovit mycket senaste dagarna. Nej, jag förstår det. Har du gått fram med pojken? Ja, oh, absolut. Alltså, sover, äter, bajsar. Dottern, säger hon. Vad säger du? Förstår dottern, har hon fått en brorsa? Ja, det kommer ta lite tid, tror jag. Men hon, jag tror hon kommer säga när hon då är här. Ska vi tillbaka honom? Hej, Anna. Hej, välkommen. Tack så mycket, allt bra. Jag säger det, ja. Allt bra. Samma. Kom igen, förlåt. Ja, en gång in. Det är så det är. Tjena. Arno. Tjena. Tjena. Arno, tack. Tjena, tjena. Tjena, Arno. Välkomna. Tack så mycket. Hej. Arno, tack. Tjena. Christian. Arno. Målvakterna. Tjena. Anis. Arno. Ja, välkommen hem. Tack så mycket. Och bra jobb, Simon. Tack. Ja, du bestod klintesten. Det är jättebra. Nej, nu kör vi på med förberedelserna fram mot matchen imorgon. Daniel hem vill börja och så ja, så kör vi på. Bra. Fan är det för isländsk klubb jag är? Grattis till barn och välkomna hem. Och... Hur ser du? Han ligger med. Ja, han är det. Kan du spela? Ja, det är klart.
Ja, det är samma. Det är samma. Tack. Ska vi gå till bilen och hämta dina stolar? Ja. Slå Tetsu här. Han är junior. Det var det sånt i kring så match här det var bara kova ska riva ska det var kunna ett av nio hus var faktiskt det bara jag var så där bara kan äldre leva nej här är det kört det är engelska eller isländska här nu och lukkar mjög utanför bara lokar lite bilskur som nu. Ja, först jag nej. Jag lappar nu på ett ingla, jag bara här. Ingen hemma, jag har så inga bil. Nej, men jag kan inte bli i fall då. Perfekt. Nej, eller jag vet inte. Jag skojar med dem andra. Den här skorna mina. Den här skorna mina. Jag flyttar den här sen, för det är fullt av. Så. Nu är jag kvar. Tar den här vägen, eller? Ja, det kan jag göra. Jag har nyckel till den här någonstans. Det ligger där ute. Det löser sig. Känner du igen dig? Jag ska försöka med
du sockar? Är du med? Vad säger du? Ja, jag är fint här. Ge dig. De passar mig. Du snor ju allt. Tack så mycket. Har vi... Tofflor? Ja, tofflor. Vad har du för storlek? Det här är vad som finns hemma just nu. 42. Ja, jag får bälla till. Ja, det behöver det. Och 2 timmar i ben och så 3 timmar. Och så ett typ 2 timmar i bil. Hinga. Är det riktigt optimalt sko? Tack om det är optimalt. Erika, när du vill. Fan, vad fin. Så får du den igen? Ja. Så det är lite. Alltså, du kommer inte. Du skulle kunna klappa. Jag kör limpa, han såg inte bit ut. The ugliest kit we had and had the most success. Är det så ful? Jag tycker inte det. Den här fan inte. Det här är inte. Ja, den är inte vacker. Det här är inte bra. Nej, det är inte bra. Den är mitt. Nej, det går inte. Det är konstigt. Fyr i Island. Simpo, vart är mina skor? Det är samma fråga. Ja, men du har ju precis beställt. Han skulle komma från Tyskland. Tyskland. Simpo har ju alla skor hemma. Man glömmer ta med dem. Men du har ju skor. For Iceland. I kept the t-shirt. I want long sleeve. Yeah, fix it. Fix it. Fixa det. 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 Boston. Fixa det. Fixa det. Fixa det. Fixa det. Vi väntar på passport och birth certificate. Ja. Så det är ju så är det. Det är mycket papper och kan du stå och ta en bild bara så. Jag har bäst kommit på hotellet sen. Nej, då måste han sova. Nej, då måste han sova. Jag ska äta och sova. Och sen gör han det. Stopp, fattar du mina ögon? You're welcome.